Du ska upp på scen nu. Isabelle, är du strax redo? Ja. Du har missat en fläck. Hur ser det ut egentligen? Du vet att du aldrig kommer klara att gå ut på scenen. Och att alla kommer skratta åt dig. Att du kommer tappa alla dina repliker. Du kommer aldrig fixa det. Och du vet det själv. Ingen tror på dig, Isabelle. Alla hatar dig. Din mamma älskar alltid dig.